La vita ti ha sott dig på stan igår. Du log och du tog min hand. Men sedan så var du försvunnen igen. Sen mötte jag dig i min dröm. Du är min sagoprins i min sagoprins. På tredje plats, dagens framgångsrikaste nykomling och tillika en svensk toppdebutant. Hej och grattis Agneta. Tack så hemskt mycket. Det var väl skoj? Det var jättekul. 17 år och rakt in på tredje plats, det är väl, ja jag behöver inte fråga om det är din största framgång hittills. Det är det, faktiskt. Kommer det fler skivor nu efter det här? Det kommer, jag har redan spelat in en till. Och den heter? Utan dig. Tack och lycka till i fortsättningen. Ja, tack ska du ha. Tack. Hej. Ja. Hej. Hej. I'm Agneta. Of course I dreamt of being a great singer. But at that time my aim wasn't to become a world famous star. I didn't think for a moment that I ever would be. But I hoped to make a record. Maybe get into the Swedish charts. The important thing to me was to stand on stage and use my voice. The opportunity came her way when she was offered the role of Mary Magdalene in the Swedish production of Jesus Christ Superstar. Oh,